ring, och så står det telefonnummer. För det hände mig och jag fick sån konstig känsla för att... Jag vet inte om jag tänkt på det, men många komiker kör ju med sån här igenkänningshumor så att publiken ska känna igen sig. Jag tänkte jag skulle testa det nu. Har ni varit med om det här att man går in på en toalett? Och så sätter man sig och så har någon skrivit på väggen så här: vill du knulla? Ring. Och så står det telefonnummer. För det hände mig och jag fick sån konstig känsla för att det är bara jag och min fru som bor i lägenheten. Jag ringde, det var upptaget.